What if it is? Alltså du snackar om det. Smaka toppminnen, snälla. Vad fan, det är toppminnen. Den är smakad. Nej. Alltså bror, toppminnen är inte smakad. Alltså, jag är så jävla klar. Alltså. Ja, jag vet inte, jag ska glömma det. Pusha fan. Åh, jag fick... Avsagt. Var siktar du, bror? På din morsa siktar jag. Leta efter henne. Nu jävlar. Du pratar med Kina direkt, eller? Va? Pratar du med Kina? Nej, mina tittare. Ja, ah, dina tittare? Vad är det för... Twitch. Twitch, ah! Ja, ja, Twitch, ja, Twitch. Ja. Mycket bra. Haha. Haha. Du får en bästa. Haha. Den är lång. Den sista lång eller? Haha. Snyggt. Nice nu så. Ja. Jävla Marie. Nu är, behöver vi inte vara barnvakt. Ingen barnvakt. Ingen barnvakt. Vi kan göra vad vi vill. Hon sover. Hon sover. Hon sover. Nej, hon sover. Nej, hon sover. Sovla, kom igen. Hon sover. Hon sover. Betrevliga, måste jag säga. Jaha, vad vill ni hålla då? Jag börjar. Jaha, ja. Lägg av för fan! Du, två gånger! Jävla as! Ja. Fan är ditt problem? Vad är ditt fucking problem? Alltså seriöst! Han trollar ju sönder! Kan någon klippa det där snälla? Ska skicka in det på Espo till Espotal. Får han bli bannad. Seriös. Jag... Vi hämtar en trästol. Jävlar, nu blir det fem till. Nu har vi en trästol. Åh, sådär. Med spaden för helvete, motherfucker! Vad? Har ju gått lock och lock. Fan, alltså min mage börjar bli stor. Jag tror att jag har suttit...